Det här är kanske inte mitt stoltaste ögonblick. Jag väntar lite innan vi börjar. Nej, det där är inte jag. Det där är bara någon random skitunge med flyt. Det är säkert hans stoltaste ögonblick. Precis. Där är jag. Mitt namn är Marcus och ni har säkert en massa frågor att ställa mig, men först vill jag ställa en fråga. Hur fan hamnade jag här egentligen? Ja visst, jag behöver en till bärs. Snackat om det. Jag måste ju bara säga att man blir nästan lite avis. Din brorsa är så schysst. Han tror ju ändå vi pluggar. Ja, men i alla fall. Så är han ändå borta med en viss kompis. Kanske med Marcus? Ja, tyvärr. Vad har killen gjort? Nej, han spanade in mig. Va? Ja, jag vet. Han är så äcklig. Alltså, det är min brorsas kompis, tänk dig. Han liksom, jag fattar inte varför han hänger med honom. Alltså, det är så fel på så många nivåer. Ja, jag vet. Silla. På riktigt, det hade kunnat vara vem som helst förutom Silla. Vad fan gjorde hon där egentligen? Alltså, om det bara hade varit en granne eller... Ja, jag vet inte, vem som helst, då hade jag ju såklart ropat på hjälp direkt. Ja, jag blev alltså obekväm runt Silla. Allt blev bara så jävla fel. Ja, jag stirrade väl lite för länge då. Och därför sömde jag mig under sängen. Smooth move, Marcus. Smooth fucking move. Lägg av. Kom igen, Marina. Lägg av. Sluta! Marcus! Freeze up. Någon där. 1000 petunier sen kommer Alia. År igen.
Det är från polisen. Fan är du? Hallå? Jag sticker ifrån. Stoppa här på! Är det bort? Men du, hur mår du? Vet du vad du heter? Men det är min brorsas kompis, säger jag ju. Vad fan gör du här? Som i alla bra historier. Det var en gång. Sanningen har den fördelen att man inte behöver hålla koll på logiska luckor och detaljer. Den går av sig själv. Alltså ligga där under sängen och jag vet inte vad jag ska göra. Och fan, ja, det är sant. Varför kröp du fram då? Man måste veta när det är dags att sluta. Säger jag någon där att tusen petunier sen kommer allihär. Så var det var gått så långt sen igen i ösen.